47 och jag har arbetat länge och hjärnan har torkat ihop på mig. Jag blir ful.
som helst glädje i det jag gör. Och tiden går och hela tiden verkar det vara som om man bara kommer längre och längre bort från det riktiga underbara livet. Att man försvinner längre och längre bort från det, mot någon avgrund. Jag är förtvivlad, jag vet inte varför jag lever och inte tagit livet av mig. Jag har hela tiden väntat på att vi skulle flytta till Moskva. Jag skulle möta den rätte. Jag har drömt honom och älskat. Men det visar sig att det är strunt alltsammans. Vi kommer aldrig flytta till Moskva. Jag har förstått det nu. Vi kommer aldrig göra det.